Anders Sandberg. Daniel Gren. Vad är detta för spel? Det såg du väl, Hearthstone. Ja, jag vet, jag ville bara fråga för att våra tittare ska veta. Om inte de ser. Får se på att det är video. Ja. Beta såg jag också att det stod. Ja, det är sant. Det är inte riktigt färdigt alltså. Nej, det är det inte. Men det känns väldigt, alltså det känns verkligen som en klar produkt än så länge. Det enda som de behöver tweaka på lite än så länge är typ online-servicen, anslutbarheten och att det inte ska bli något stölbestrud, för det har jag noterat att det kommer dit sånt. Det är free to play, men man kan använda IRL cash för att låsa upp vissa grejer, som typ köpa fler kort. Gjorde du det nu eller ska du göra det nu? Nej, jag ska absolut inte göra det. Jag bara visar här liksom att ja, man kan köpa för IRL cash, men nej, jag ska inte göra vi det. Vi tittade ju på ett liknande spel för ett tag sedan. Vad heter det? Pratar du om Gotlandsspelet, ja. Little Warlock? Ja, just det, Little Warlock. För det här är ju kortspel, absolut. Så det är klart att man kan dra lite referenser. Men det här är mer kortspel i form av typ Magic the Gathering. Okej. Så det här är liksom, det här är rent trading card game baserat. Jag är egentligen ingen bra, vad heter det, sidekick i den här, samtidigt med andra ord. Nej, jag förstår detta, men det är helt ok. Jag ska försöka vara så heltäckande som möjligt. Det är väl mest du som är insatt i detta på redaktionen? Ja, det har blivit så eftersom jag har spelat Magic sen jag var liksom, gick i femte klass. Så det har liksom hängt med mig typ hela mitt liv. Oj, var det en ja, liten orsch? Det ska ses, det är ju Blizzard som utvecklat det. Ja, just det, och så det var. Så hence hela namnet är ju då Hearthstone Heroes of Warcraft. Så de 9 olika karaktärerna som man kan välja mellan och ha som lekmästare är kända Warcraft-karaktärer som vi har sett i tidigare spel. Jag tycker jag känner igen grafiken. Ja, Blimpen och borgen och... Ja, man känner igen platserna. Känner en design. Så ni ser, man har motståndarna och jag själv har 30 HP. Och alla champs har en dedikerad magi som är jämte där till höger. Jag kan använda en eldboll för att göra skada på vad jag vill. Och Thrall kan kalla fram totempålar. Vad betyder tvåan på eldbollen? Är det level 2 eller har du 2 stycken eldbollar? Det betyder att det kostar 2 manakristaller att aktivera den. Okej. Du ser ner till höger där, så ser du. Man får en extra manakristall för varje runda som går. Okej. Och man använder dem för att spela ut sina kort. Så ganska rättvist att säga, det är lite som Magic the Gathering. Men det är mycket, mycket simplare för att det är färre variabler man behöver ta into account. Fan, man nu säger det på svenska. I beräkning. I beräkning, tack. Monstrenas styrka är till vänster och deras hälsa är till höger. Väldigt enkelt att ta det då. Men just nu så möter jag bara en AI då för att visa er hur hela systemet fungerar. Och det är så bra, för den absolut första gången när man startar det här spelet, så innan du ens kommer in i spelets meny, så måste du göra 5 strider mot en dator. Är det för att ställa in svårighetsnivån och så? Nej, det är för att lära dig grunderna. Det är för att lära dig hur kortsystemet fungerar och hur man använder de olika sakerna i liv och hur, liksom, hur det mesta fungerar. Så men rent tekniskt, efter de här 5 matcherna, så har man lärt sig hela spelet. Okay. Det som kommer känd är att bara lära sig alla korten och olika typer av lekar. Men jag ser att det står ju ganska tydligt på de flesta korten vad de faktiskt gör. Eller? Yes, det gör det. Om man svävar med musen över handen på ett kort eller något liknande och det är någon detalj där som man inte är riktigt hundra på, så står det sen detaljerad text och det är så här, allting förklaras i game liksom. Men hur många kort kan du lägga ut för varje turn här? För att fienden så att säga hade väl typ 3 kort nyss, du hade bara 2. Ja, jag kan ju spela ut så många kort som jag har mana för. Nu, aha. Du ser vad de kostar uppe i vänsterhörnet och du ser hur mycket kristaller jag har tillgängligt. Rent teoretiskt, om kristallerna hade varit laddade där, så skulle du kunna lägga ut 6 stycken. Eller 7.
Ja, nu när det blir min nästa runda så kommer jag ju sju kristaller till godo. Mm. Då kan jag ju då får jag ju räkna liksom. Jag kan spela ut en 4 magi och en 2 magi, okay. Eller jag kan bara spela ut en 6 magi. Okej, okay, okej, okay, nu fattar jag. Nu fattar jag. Nu vet jag vad siffrorna betyder. Mm, vad bra. Ja, det, så, det, men då, det blir ganska mycket strategi då, för att du, ja, du skulle kunna lägga ut din värsta liksom, men då är den förbrukad och då har nästan inga kristaller kvar. Nej. Och då får jag tänka, är det värt att spela ut min värsta nu eller vill jag hellre droppa två mindre saker? Ja, precis. Men då vill man ju gärna spara de värsta ifall fienden lägger något mot slutet som är farligt. Ja, man kan ju gärna vilja det, eller att man vill få ut sitt största hot så fort som möjligt för att köra över motståndaren. Mm. Jag har ju spelat det här ganska mycket nu faktiskt, ska jag erkänna, och kört men online väldigt mycket. Kör över motståndaren, menar att man kan avsluta rundan tidigare alltså? Du kan avsluta matchen tidigare, men det tar ändå några runder. Mm. Jag har vunnit på runda 4 som tidigast. Okay. Det vill säga alltså, det är fortfarande bara 4 kristaller ner i mitt högerhörne. Mm. För att på min första runda så lyckades jag fixa så att jag fick ut en karaktär som växte jättemycket väldigt snabbt. Och min motståndare som jag mötte då hade inget att hantera honom. Så okay. Han hade slått ihjäl honom på fjärde rundan. Och det är ändå 30 hälsa man måste slå ner. Så det var en väldigt bra match för mig, ska sägas. Det var, jag hade extremt mycket flyt, inte varje gång man har så. Utan matcherna tar lite tid, de tar mellan 5-10 minuter upp till 20 minuter tror jag längsta matchen har varit på det här. Men nu är du nästan max kristaller där nere, ser jag. Ja, nästa runda så har jag 10. Så 10 är max alltså? 10 är max, yes. Sen kan man inte få fler. Och som du ser, han har inga kort på sin näve. Nej. Men jag har 4 stycken monster redo och klara att slåss. Så han är ganska uttömd just nu, ja, så den här... Vad är det som bestämmer hur många kort man har då? Är det hur många man förbrukar liksom? Alla kan dra ur sin lek fast han har redan förbrukat alla sina. Du såg där precis att jag spelade ett kort som gjorde att jag drog 2 extra. Ja, precis. Varje runda så drar man i regel 1 kort. Mm. Men det finns kort som gör att man kan dra extra. Okej. Okay. Varje lek består av 30 kort. Okej. Okay. Och, men om de är slut, då är de slut liksom. Ja. Då kan du bara attackera hans mittengrej, eller vad man ska säga. Ja, alltså när hans ek är slut så... Då har du vunnit. Lyckligtvis har jag vunnit långt innan dess. Men min lek är ju också slut. Ja, om det kommer till den punkten att man inte längre kan dra ett kort, så istället tar man skada för varje runda som går. Mm-hmm. Så det blir lite en... Man har en tickande bomb på sig när korten är slut. Mm, jag förstår det. Alltså just som nu... Jag bör vinna nästa runda som det ser ut nu. Men du, nu är du 5 kort där mot 2. Ja. Men du får räkna med att han har 10 hälsa och jag slår för 13. Så han ska dö nu. Mm, ja, men det kommer jag göra. Just för att han kan inte försvara sig med någonting. Och jag kan spela vad jag vill helt obehindrat. Bara för jag kan. Det är så här, det jag har vunnit, men det är bara för jag kan. Så. This one's mine. This one's mine. Där var han död. Som sagt, endast en A. Jag ska köra mot riktig spelare också för att visa hur det fungerar. Men jag tar en match till mot en AI, mot en annan, tänkte jag. Okej, okej. Okay. Ja, precis. Här ser du att i början så... Man låser upp nya kort alltså. För det första låser du upp de olika karaktärerna. Det finns ju 9 stycken. Mm. Genom att besegra dem i träningsläget så... Genom att besegra dem i träningsläget så låser du upp dem så du kan använda dem. Och kan man ta med dem här till online-läget sen då, eller? Yes, det är det du gör. Det jag går in och gör nu, det är att jag bygger min egna lek. Alla de här som man låser upp, de 9 olika hjältarna, de har sina färdigbyggda lekar. Okej. Okay. Men det man kan göra, som jag rekommenderar också varmt, det är att man tar deras lekar och bygger om dem. Mm, så de är mer anpassade för den själv, eller hur? Precis. Alla de olika klasserna har sina egna dedikerade kort.
Och sen finns det öppna kort som vilken klass som helst kan använda. Men då kan man ju sitta här inne i det här läget ganska länge och trixa. Du kan och sitta i det här läget jättelänge. Så det du gör då, som sagt, är att du plockar några av de dedikerade klassens egna kort. Så kombinerar du det med de neutrala korten för att kunna skapa en så bra vad ska man säga, ja, men lek som möjligt. Så bra vad heter det, symbios mellan korten. Ja, jag är med so far. Ja, du är ju ändå en strategiräd, så jag, du kan ju förstå tänket liksom. Ja, absolut. Så det jag vill försöka göra, det är att men... alltså, man vill ju ha kort som kan fungera i de olika tidsaspekterna. Man brukar prata om early game, mid game och late game. Man behöver ju ha kort som fungerar bra i alla dessa olika lägen. Exakt. Det gäller att försöka hitta en bra balans på de olika korten. Man känner igen en del karaktärer här om man har spelat Warcraft tidigare. Ja, det gör man, det är ju väldigt roligt. Men deras egenskaper i detta spelet har inget med egenskaperna att göra i Warcraft så mycket, kanske, eller? Nej, det behöver absolut inte vara något. Om en dedikerad hero i Warcraft 3 gjorde något specifikt, så behöver den absolut inte göra det här. Nej. Så är det inte. Det skulle dock nämnas att en hel del karaktärer jag inte känner igen. Ja, alltså de har ju hittat på väldigt mycket. Det är också väldigt roligt, det har jag noterat. Alla de här bilderna, alltså korten i sig. Det är ju illustratörer som har ritat dessa bilder. Och flera av dessa illustratörer har också gjort väldigt mycket Magic-kort. Aha. De har typ fått uppdrag av Blizzard att göra exakt sin stil med Warcraft inspiration. Precis. Ja, när vi ändå är inne och pratar om det, är lite off topic. Du vet svenska metalgruppen Hammerfall? Ja. I Göteborg. Mm. Deras albumcovers. Det är samma grafiska designer som gjort dem som är med och arbetar för Blizzard. Aha, coolt. Det är lite coolt faktiskt. Om du noterar lite likheter kanske mellan typ, ja, men om man tittar på något av deras klassiska skivomslag, typ Crimson Thunder, och så kollar man på Warcraft. Det är viss lik design alltså. Jag ska googla det sen. Just for the fun of it. Ja, när du startar en match så får du också välja vilka kort du vill ha kvar på handen. Och eftersom du bara börjar med en kristall, så vill man väldigt gärna ha så mycket billiga kort som möjligt. Ja, det är förståeligt. Så det här är jättebra, 1, 2, 4. Jag kan göra någonting första rundan, jag kan göra någonting andra rundan. Och till och med, jag drog ett kort så jag kunde använda tredje rundan, så det är helt perfekt nu. Ja, jag kan inte göra så mycket mer. Där highlightade jag vad hans kraft är liksom. Ja, fint, en klo. Han kommer äta upp min gubbe. En jävel. Nice, bra spelat. Okej, okay. Man tänker om lite. Det ska sägas att jag anser att vissa hjältar är betydligt starkare än andra, vad som gäller deras egna dedikerade kort plus deras krafter. Men... den är mittenbilden. Vilken mittenbild? Det som livet och det står. Vad är det, det kortet som är valt, eller jag fattar inte riktigt det. Hur menar du nu? Det står 27 i liv på dig och 30 i liv på honom. Ja. Och det händer ju massa. Nu hoppar ju han ut där och hugger dig i ansiktet. Ja. Vad han skadade är... Han skadade mig med. Vad symboliserar det? Eller ja, det är... 26 är mina livspoäng. Ja, jag vet. Men bilderna, är det kort? Eller är det liksom bara era karaktärer? Eller vad man ska säga? Ja, det är hjälten. Ja, okej. Okay. Det är hjälten och man kan använda hjältekortet då, så att säga. Yes. Ah, okej. Okay. Men... när hjälten är död så är det game over. Ja, men då kanske man inte vill använda den jätteofta, eller?
Som nej, det beror ju på. Han gör ju det väldigt gärna för att hans kraft gör att han får både en i attack till hjälten och en i armor. Okej, okay, så att... Och han ansåg alltså att hans kort var för dåligare. Ja, eller någonting. Eller att han vill spara dem till senare skede. Mm, okej. Okay. Det som ofta är väldigt riskfritt, det är att en hjälte attackerar en annan hjälte, för att normalt sett så har inte den andra försvarande hjälten någonting som gör skada tillbaka. Okej. Okay. Utan det är när hjältar ska slå på monster som de kan börja göra ont. Mm. Så, vad mer kan nämnas? Det är som sagt ett free-to-play-spel. Så när det väl släpps sen och blir tillgängligt för alla, så kommer det inte kosta en krona att ladda ner det. Utan det är istället som blir kostnaderna, det är när man vill köpa upp nya boosterpaket för att köpa nya kort. Eller om man vill vara med i arenan. Okej. Arenan fungerar som så att... Nu kommer inte jag gå in på det idag. Men arenan fungerar som följande att... Du går in där och så får du välja mellan tre olika hjältar. Och sen så ska du bygga en lek till den hjälten. Och då får du tillgång till vart enda kort som existerar. Okej. Men du får bara se tre kort åt gången. Så du ser tre kort och så väljer du ett. Mm. Och sen så kommer det upp tre nya kort och så väljer du ett. Så håller du på så tills du har en full lek på 30 kort. Mm. Så det som gäller då, det är att man försöker så bra som möjligt fundera ut en ganska tidig strategi på hur man vill bygga sin lek. Mm. Och sen så möter man andra spelare online med den här leken då. Och du får förlora upp till tre gånger. Och du kan vinna som max 9 gånger. Okej. Och sen, baserat på hur många gånger du vann, så får du ett väldigt fint pris, fina priser på slutet, i form av boosterpaket eller andra guld och etc. resurser. Då handlar det ju inte bara om vem som kan betala mest pengar alltså, utan man kan faktiskt vinna boosterpacks och sånt också. Ja, det kan du göra. Det är ju bra. Fast frågan är om man... Nu ska jag också säga så att både arena och boosterpacks kan köpas med in-game guld. Problemet är att det tar så jävla tid att dra ihop guldet. Det är det som är så fruktansvärt. Och de vet ju om att folk kommer att köpa det. Ja, för att vad är det? Det kostar 15 kronor att vara med i en arena omgång om man vill. Och det kostar typ kanske 5 kronor, om inte ens det, att köpa ett boosterpaket. Du såg där i början att jag kunde välja att köpa typ så här 30-40 boosterpaket på en och samma gång. 400 kronor, ja. Ja, exakt. För 400 spänn. Men då har man alla sen, eller? Ja, så gott som, misstänker jag. Jag tror inte du har exakt vartenda ett, men du lär ha 80% av alla kort som finns till. Då kan man ju sätta ihop ganska mastig lek, så att säga. Ja, precis. Det kommer finnas ungefär 300 kort från start. Och sen så kommer de ju givetvis utöka med fler. Mm, det är klart. Men du har ju nästan vunnit här nu. Ja. För när hjälten är död, då är det slut liksom. Ja, då är det slut. Han har 3 hälsa kvar. Men nu skulle du kunna... Ja, jag vinner nu. Ta och avsluta detta. Ja, jag vinner nu. Jag skjuter ihjäl honom. Boom! Så! Minus 6. Det går mycket skada alltså. Ja. Yay! Max practice level. Ska vi försöka visa en liten online-match också innan vi rundar av detta? Ja, absolut. Och nu ser du, nu lyckades jag... Det ska jag också berätta. Det där som jag fick där. Det finns daily quests. Dailies. Now you'll need expert packs to improve your deck. Yes, I know. Varje dag så kommer det komma utmaningar som du kan göra. Typ vinn 2 online-matcher med den här hjälten. Eller gå upp så här mycket i level. Eller döda så här många monster. Och de dagliga utmaningarna ger dig in-game-guld. Det är faktiskt det bästa sättet att tjäna in-game-guld. Det är att göra de dagliga utmaningarna. Så jag nu som har fixat det mesta, jag behöver egentligen inte spela det här
spelet mer om jag inte vill än typ 5-6 matcher om dagen för att få ut så mycket guldinkomst som möjligt utan att behöva bränna riktiga pengar. Så här ser du, jag fick 5 nya fina kort. Lite pers olika klasser. Nu ska vi se, jag ska tweaka min lek lite. Eftersom jag blev maxlevel nu på leken så fick jag tillgång till alla grundkorten. Varannan level man går upp med en hjälte så får man ett nytt kort. Så ska bara kolla lite. Då kör vi online. Hur tycker du online-läget funkar? Smidigt? Ja, det är jättesmidigt. Ta lite tid ibland tycker jag och komma in och hitta en motståndare. Men det är balanserat. Det tycker jag. Det känns verkligen att det är ett balanserat matchmaking-system. Det är bra. Och man kan köra både rankat och orankat. Och som sagt, det är ju en beta så att de kanske inte har fläskat på med alla surrar de har stående. Nej, precis. Lol, min motståndare har samma känt. Ja, då handlar det helt enkelt om vem är den bästa magiken. Nu får jag fan inte torska. Okej, okay. Ska vi se. Vilken strategi tänker du nu då? Avvakta och se. Jag tycker det är alltid bäst att se vad motståndaren hittar på först. Ska du bränna lite dåliga kort i brön då kanske? Eller? Antingen så skickar jag iväg 3 damage rakt på honom. Eller så kunde jag vänta med att använda den senare. Men jag känner ändå att få in 3 direkt skada i skam. Nej, det var bra. För då sätter jag genast lite press. Ja, och han kontrar med 1 skada. Så far leder jag. Men den där vill jag ut så tidigt som möjligt. Den där är skitbra för att den blir starkare och starkare för varje kort som jag spelar efter den har lagt ut. Så den får +1/+1 för varje kort som jag spelar efteråt. Oavsett hur mycket det kort kostar. Så man vill spela honom först och sen så vill man bränna jättemycket billiga saker så att han blir stark snabbt. Det var så jag vann. Det var den som gjorde att jag vann den här matchen på runda 4. Fast motståndaren vet också att det är ett väldigt stort hot, så han vill ha bort den tid. Klart. Skit. Ah, ja. What now? Den där är bra. Jag får en gubbe på bordet plus att jag får dra ett kort. Det är bra. Det är kortekonomi. Det är väldigt bra att dra kort i det här spelet för att då har man ju mer möjligheter. Ja, precis. Han drog 2 kort till och med. Det gäller verkligen att hushålla med de kort man har. Ja, precis. Man vet ju aldrig vad man får heller när man väl drar. Nej, man gör inte det. Den är jättebra. Taunt är en fantastisk förmåga för att då tvingar man motståndaren att attackera på det monstret som har taunt först innan den kan slå på något annat monster eller hjälten. Så det är lite som en mur. Vill säga kort och gott. Nu måste han gå på den alltså. Right, ska vi se. Den där älskar jag. Freeze är en mycket cool effekt. Om jag fryser någonting så kan det inte attackeras i nästa runda. Det är bra. Ja, det är jättetrevligt. Och den har 6 i liv också.
Ja, precis. Så han den är lite stryktålig. Tålig till stryk, ja. Ska vi se vad hon hittar på. Jag vet ju exakt vilka kort hon har, eftersom jag har samma klass. Jag tänkte på de här defensiva korten som Freeze där, till exempel, och den andra som du hade tidigare. Ja. Har de som regel lite mer hälsa just på grund av att de blir verkningslösa annars? Som... Ja. Ja, de som är extra defensiva har oftast mer hälsa. Okay. Det är sant. Men det finns också raka motsatsen. Det finns de defensiva som är jätteaggressiva istället. Mm-hmm. Då är tanken att ja, men man tvingar motståndarna att slå på någonting som garanterat kommer ha ihjäl dem. Mm. Så tänker de ju då. Så det finns väldigt balanserat där. Mm. Men i regel så de som har tånt har mer hälsa än attack. Just för att de ska vara tuffa murar. Mm. Mm. Ingen... Hit it very hard. So. If you're sure. Och så kan vi avsluta den där lilla saken. Mm. Det ser ut att gå ganska bra. Ja, ja, det gör det. Absolut. Jag älskar kort som gör skada på allt. Sweepers, som man kan säga. Saker som rensar brädet. Men det gäller ju hela tiden också att kolla så man inte missar hur många kristaller man har kvar. Eller många kristaller. Yes, det blir det första jag gör varje gång det blir min tur. Jag räknar, okej, vad kan jag göra den här rundan på de här kristallerna jag har till fogandet? Nice. Så rent krasst, jag skulle kunna spela 3 magier den här rundan. Först den, för 5, då har jag 3 kvar. Och så har jag en 1 magi och en 2 magi. I don't see why not. Börja med 1. Och så kör vi 2. Nu har jag ingen mana kvar. Nej. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Passar min runda. Och så kan jag skjuta ihjäl honom nästa runda med en av mina starka magier där för 4. Ja, just det. Nu borde inte han kunna vända detta, eller? Jo då. Det är fullt möjligt att han kan göra det. Mage har en magi som heter Flame Strike, som gör 4 i skada till alla motståndarens monster. Jaha, oj då. Den kostar 7. Om han drar en sån kan han spela den, och då dör alla mina gubbar. Nu ser vi dock att han har 0 av 9 månader kvar. Ja, den här rundan, ja. Men nästa. Tror han kommer köra det den då? Jag vet inte, men vet du vad jag kan göra? Jag kan döda honom. För att de där jättekraftfulla magierna går att skjuta direkt på motståndarna. Ska du göra det? Ska du runda av detta nu? Ja, jag funderar på det. Jag kan ge dig en runda till. Men jag kunde avslutat. Det kunde jag faktiskt. Du ser, han har 10 hälsa. Och de där 2-4 magierna jag har. De gör 6 skada var. Oj. Så de är kraftfulla. Han brände ju en sån tidigare på på en av mina gubbar. Och där är också balansen. Vad ska man välja? Vad ska man skada? Vad ska man använda sina kraftfullaste magier på? Är det mer värt att köra det på hjälten? Eller är det mer värt att köra på ett hot som ligger på bordet just nu? Det beror ju på. Om du kan vinna nu så ska du köra det på hjälten, tycker jag. Ja, det ska jag. Det ska jag. I will. Men om man är bara mitt i matchen så att säga, så kanske det är bättre att tömma bordet lite. Precis. Så det svåra med det här spelet, det kommer vara... och komma på, bemästra den balansen. När ska man spela korten och på vad? Vad ska man prioritera? Jag hade lagt en liten fälla där, ska man säga. Så jag fick 8 extra armor. Så han fick ner mig.
till 19 hälsa. Nu avslutar vi där. Boom. Boom. GG. Jag hoppas att han inte slutar spela spelet nu bara för att han fick stryk. Nej, han blir väl uppeldad och taggad och nu vill hämnas kanske. Vem vet? Vi får se. Powergamer.se, hoppas ni har njutit av denna snabbtitt. Tack och hej.